Oklahoma Onion Burger är verkligen en klassiker. Och antingen åker du till El Reno, Oklahoma för att käka den, eller så gör du bara så här. Det här är gott. Det här är riktigt gott. Eller ja, under förutsättning att du gillar lök. För den här burgaren, den består av i sitt originalutförande av kött och lök, bröd, ost och salt. Och därför är det en förutsättning att du gillar lök. Men får man till det här så är det en riktigt episk smakupplevelse. Och en person som har fått det här att sprida sig, eller själva konceptet med Oklahoma Onion Burger, det är en person som heter George Motz, en riktig hamburgerikon. Han är inte på något sätt skapat den här burgaren, men det är han som har fått spridning. Och det är så också som jag har fått upp ögonen för den här totalt episka burgaren som är så fantastiskt god. Och jag har ju redan gjort en film eller en video om just smashed burgers. Så jag länkar till den någonstans här. Där jag beskriver lite mer om min filosofi runt smashed burgers och vad det är för någonting som koncept. Men i den här videon då fokuserar jag just på den här Oklahoma Onion Smashed Burger. Och nu ska jag visa hur man gör. Så jag börjar med en riktigt bra färs och jag kör en sådär 70-80 grams bollar. Och den här färsen den ska ligga på runt 20-25% i fett. Och det är för att man ska få en riktigt bra maillard och att man ska kunna karamellisera löken riktigt ordentligt. Så att det är en viktig poäng när man gör de här burgarna. Så där, upp med bollarna på stekhällen eller stekpannan. Sen saltar jag lite grann. På med riktigt med lök. Och den här löken ska vara tunt skivad. Alltså verkligen tunt skivad. Så använd gärna mandolin. I vanliga fall så skulle jag gärna haft sweet onions. Men jag hittade inte sweet onions så jag tog vanlig gul lök. Och det funkar för jag gillar lök liksom. Men sweet onions, det är en löksort som är lite sötare och lite mildare än vanlig gul lök. Så den odlas framförallt i USA och Spanien. Men som sagt, hittar du inte det, kör vanlig lök, det blir riktigt gott. Och från början så var det här ett sätt att liksom utöka mängden mat. För att kött är dyrt och lök är billigt. Så från början kunde man få mycket mat för en billigare peng om man tillsatte just lök på det här sättet till början. Och nu när löken ligger på så trycker jag ner kraftigt med en smasher. Och det funkar också med en stekspade som är lite kraftigare. Men verkligen tryck ner löken i köttet och pressa ut så att du får en bra smashburger. Och jag använder mig också av bakplåtspapper emellan smashen och själva lök och köttpucken bara för att det inte ska fastna ordentligt eller så mycket. Sen kör jag strykjärnsmetoden för att verkligen trycka ut kanterna så jag får den här ordentliga maillard-effekten ute på kanterna och trycker ner köttet mot stekhällen. Och nu låter vi dem bara steka en stund här tills de blir riktigt härliga och den här riktiga maillarden har skapats. Och löken har verkligen karamelliserats i fettet som sipprar ut ifrån köttet. Och som sagt, det var framförallt, eller det var på grund av honom som jag fick upp ögonen för den här burgaren. Och det var ett event i Stockholm för några år sedan där han brassade just de här burgarna. Och det var då jag förstod storheten och enkelheten i någonting så gott som bara lök och kött och bröd i princip. Och det har gjort att sen jag fick smaka hans burgare och gjort den här själv efteråt så har det blivit en av mina absoluta favoritburgare som jag då och då slänger ihop bara för att få känna liksom så här äkta smaker. Och nu ser jag att lite vätska har börjat bildas på toppen på burgaren. Och man ser verkligen hur den löken som ligger utanför köttet börjar karamelliseras. Jag ska inte säga att det blir bränt, men det är lite här vi vill åt. Riktigt hårt stekt. Och nu är det dags att vända. Och vid vändningen, det är då också vi lägger på osten. Och nu kommer vi till kanske lite speciella i tillagningen här, förutom att det är en otrolig massa lök. Och det är när man tittar på hur George Motz gör den här burgaren så gör han någonting som jag inte har sett förut. Men det är ganska logiskt och det tillhör liksom den här början på något sätt tycker jag. Och det är att man tar
brödet. Och i det här fallet så använder jag en briochebulle från Garant. Och det var därför att jag hade den i frysen. Så att det var det blev. Men ett gott bröd. Men då tar ni alltså, delar på brödet. Och så lägger ni kronan på osten. Och sen lägger ni hälen ovanpå kronan. Och låter köttorna liksom göra brödet mjukt tills liksom osterna börjar smälta. Sen lyfter ni bort hälen, skrapar upp själva köttpucken och bygger ihop början. Och sen är den klar. Det här är troligtvis så nära originalet man kan komma. Och ja, det blir inte en jättevacker burgare, men den är helt fantastiskt god. All den här löken, den här osten. Och ja, här är den. Och det är dags att smaka. Det är ju som sagt, ja, ni såg ju hur man gjorde. Det är lök, det är kött, det är bröd, ost och lite salt. Och det är just det här som är det perfekta. Och nu smakar vi. Gåshud. Mm. Mm. Det är så enkelt. Det är så gott. Gör den här burgaren. Gillar ni lök så kommer ni älska den här burgaren. En av originalburgarna, The Oklahoma Onion Smashed Burger. Helt fantastisk. Hörrni, jag hoppas ni gillade det ni såg. Om ni gör det så får ni jättegärna ge mig en tumme upp. Prenumererar inte redan på kanalen så gör jag gärna det. Och hojta till i kommentarerna om ni vill se mig göra mer varianter av hamburgare. Så kommer jag naturligtvis att göra det. För att hamburgare, det tycker jag är gott och det är kul. Och det är kul också att göra de här klassikerna som man kanske inte alltid ser eller gör. Utan man hittar på nya saker och jag menar, det är ju inte fel på det, det är kul. Men klassiker är alltid klassiker. Och det finns även när det kommer till hamburgare. Så att jag hoppas verkligen ni hojtar till i kommentarerna vad ni tycker. Och att ni tittar in nästa vecka så ses vi då. Ha det bra, tja!